Erik Videgård. Tjena. Tjena, tjena. Välkommen. Tack. Coq au vin står på menyn idag. Passande dessa höstdagar. Ja, precis. Mm. Jag håller på att göra lite high-tech potatis här också. Aha. Världens enklaste men ändå utnämnd till den godaste potatispurén. Ja. Det är bra. Det är bara alltså, mycket smör och grädde. Vad tror du om det? Ja, nej, inte grädde utan mjölk. Varm mjölk, smör, salt och potatis. Då. Mm. Och då ångar jag upp potatisen. Mm. Så här ska upp nu vid 98 grader, tänker jag. Mm. Någonstans där. Än är vi på 90,7? 90,8 till och med nu. Mm. Ja. Och det gör vi så här. Och varför blir det bättre än om du kokar potatisen då? Jo, därför här behandlar du den mycket snällare. Och varför blir det snäll bättre? Mot maten när man tillagar den. Det gäller all mat. Vitlök till exempel. Ja. Vitlökspress bort. Mm. Mm. Men hur mycket vatten har du i den? Eller det är alltså under, från en annan kastrull? Om du ser, då har du, där ligger potatisen och så kokar under så ångas potatisen. Du behåller alla näringsämnen dessutom också. Mm. C-vitamin och så vidare. Men du får ju inget potatisavkok som du kan dricka när du bantar. Gör nej, man det, när man bantar. Det stämmer. Jag har inte så... Alltså, nej. Nej. Det men själv vill man ju ha lite avkok. Och då gjorde han den. Ja. Fråga för en kompis. Ja, jag tror vi tar en paus. Kunde inte sagt det bättre själv. Köttfärssås nu istället. En liten skvätt. Vi håller oss åt det här. Brännvin eller vin. En liten skvätt alkohol förhöjer ju köttsmaken. Exempelvis. Titta vad jag har i min Coq au vin. Förutom vin så här lite konjak. Och det är ju inte för att det ska... Alltså, det är ju inte alkoholeffekten. Det är en matsked, men det lyfter. Exakt. Det är ungefär... Vet du det? När man gör potatismos, vad alla kockar har i fickan. Nej. En muskotnöt, såklart. Mm. Det måste man ha. Vad man kan ju ta ur den i fickan också. Det kan man också göra. Eller säkrast är navelludd. Men så trevligt det här var, Erik. Mm. Var det bra? Väldigt bra. Jag har inte smakat det. Alltså nästan potatispurén ska ätas för sig. Ja, men den där kan man använda som hudkräm. Herregud, den är underbar. Va? Mm. Ja, den är snart underbar. Gör bra saker. Den var otroligt god. Mm. Men vi får smaka på Coq au vin. Smaka på den. Mm. Vi ska dricka vin till. Jag tycker det är synd att boxvinerna inte får... De bra boxvinerna, ska jag säga, att de inte får en lite mer framträdande roll. Jag har valt ut två stycken suveräna boxviner. I första glaset en Côte d'Or. Det här är ungefär hälften syra och sen så är det Mourvèdre och Grenache som druvorna är. Kör du i det här i Coq au vinen också? Jag har faktiskt tagit vin nummer två som är en Santa Vittoria, Langhe-Rosso. Det här är, finns på vissa systembolag men det här är Nebbiolo så nu är vi i Piemonte, nu har vi den här. Härliga draget och det är björnbär, det är plommon. Det här var bättre tycker jag. Ja, det kostar 100 spänn mer. Aha. Det här kostar 349 och Cotteronen kostar 289. För en hel box? För en hel box. Förstår vilken kvalitet du får, speciellt på tvåan. Gillar du box som princip? Ja, men alltså, jag dricker inte så mycket vin överlag. Så att... ja, men om du tänker så här, nu ska du göra du gör en gryta där du ska ha en halv liter vin i, minst. Och sen ska du stå och laga den här en lördag eftermiddag. Ja. Och sen ska du bjuda gästerna, men herregud, det går ju. Ja, men jag förstår att det är praktiskt. Mm. En i grytan, en i kocken och en på bordet. Men alternativt är ju tre flaskor till en box. Ja, fyra. Det här var väldigt gott. Ja, men precis. Det här säger man inte nej tack. Är det gott? Ja, det är väldigt gott. Kramar kyckling. Mm. Och, vad är det för kött då, har du? Det där är rökt sidfläsk. Mm. För att ge den här lite rökiga, härliga, runda smaken. Kycklingen där. Vill man veta mer så kan man instagramma till mig så kan jag berätta mer om kycklingen. Men vad det framförallt är, det är inte så mycket kyckling. Det är väldigt mycket svamp, det är morötter, det är härliga lökar,
persilja, rödvinet, konjaken som vi pratade om. Och så de här små lardon, de här rökta fläskbitarna. Ja. Fläsksida kan man, det gör, piggar upp varenda gryta. Ja, jag tycker det är roligare när du köper en hel bit istället för att du köper tunna skivor, alltså bacon. För de bara löser upp sig. Här har du en rejäl bit i. Mm. Hur mycket brukar du variera liksom innehållet just med morötterna, lökarna, svamparna? Just i, nu har jag gått efter Julia Childs originalrecept. Har du sett den filmen? Julie och Julia. Det råder inte på om jag har sett en film. Nej, det har jag inte. Nej, inte den i alla fall. Väldigt få. Den borde du se. Julia Child var en berömd amerikansk kokboksförfattare som åkte till Paris för att skriva det ultimata verket om fransk mat. Hon var väldigt speciell. Hon var nästan 2 meter lång och hade första tv-kocken kan man säga att hon var. Och så gjorde hon franska klassiska rätter, svartvit tv. Så. Senare så en tjej som heter Julie som den här filmen handlar om. Hon lagar igenom hela hennes kokbok, närmare 300 recept tror jag. Oj. Och det är en häftig film att se. Men där har vi ju då originalreceptet. Mm. Så därav har jag inte så mycket annat i den. Och det bästa är att det är ju inte särskilt många kalorier i moset om man äter en kubikmillimeter. Det är ju lite mättande också kan man säga, eller hur? Ja, det är så gott. Väl värt att prova. Tack, Erik. Stort tack, Erik. Tack. Receptet på köket.se såklart. Tack för idag. Och vi tackar er för uppmärksamheten. Det kommer en dag imorgon också. Ja, men nu önskar vi en sista information. Fredag hela dagen! Hej, hej!